och välkomna! Idag tänkte jag att vi skulle göra lite mer rinneffekter, men jag har faktiskt gjort så att istället för att hälla ut och diska ur färg som det är kvar på paletten som vi har använt, är mycket bättre att kleta av så här på en papper eller tapet. Nu har jag faktiskt använt mig av akrylpapper, men tapet går lika bra. Och det är för att vi ska ta vara på färgen och värna så mycket som möjligt om miljön istället för att hälla ur färgen i avloppet. Så jag har bara grundat huller om buller med färgerna jag hade. Och så har jag lite lös färg som jag har blandat med vatten som jag nu ska börja hälla på så att det blir såna här rinneffekter. Så jag tänkte bara huller om buller med rinne. Blandat då lite akrylfärg med vatten för att få den lite lösare, för att kunna rinna med den. Och det är väldigt bra att blanda ordentligt så att det blir som en jämn smet, för att det blir mycket härligare utan klumpar och sånt, utan att den är helt flytande som en sån här konsistens. En häftig labyrint som ni kan göra vad ni vill med.